Plocka rötter åt gammal smurfen. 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 Plocka rötter. Kors då. Det är aldrig någon gammal sten i vägen. Men du och jag. Men min hacka är inte avbruten. Dumma sten. Åh, plocka rötter, gammal smurfen. Gammal smurfen. Ja, kors. Precis som det såg ut i stenen. Den här stenen kan se saker innan de händer. Det måste jag tala om för gammal smurfen. Han blir nog överlycklig. En sten? Ja, jag höll på att hacka och då så... Lundsmurfen, det här är inte en av mina smurfigare dagar. När regnet läckte genom taket förstördes några av mina bästa rötter. Och jag hade hoppats att du skulle komma med fler rötter än de här. Förlåt, gammelsmurfen, men den här stenen är... Inte nu, Lundsmurfen. Jag har massor att göra. Kors. Jaha, gammelsmurfen. Lundsmurfen, titta på min sten! Den här, vadå, sten? Ja, den talar om framtiden. Du drömmer, klönsmurfen, och det gjorde jag också, tills du väckte mig. Kokettsmurfen, vill du titta på något jättesmurfigt? Det gör jag redan, tack så mycket. Alltså. Buttersmurfen, vill du se min sten? Den talar om framtiden. Jag hatar framtiden. Kors, den gör det igen. Nej, men det är gluffsmurfen som slänger ut all sitt godis. Hörrni smurfar, jag förespår att gluffsmurfen kommer att slänga ut alla sina godsaker. Skulle gluffsmurfen kasta ut godis aldrig i livet? Klunsmurfen, få mig inte att skratta. Ut med dem, nu får du ha nog. Jag tror inte mina ögon. Gluffsmurfen, har du fått sus i kulan? Nej, jag gjorde fel och bakade kakorna med salt istället för socker. Nu är de förstörda. Ser ni? Precis som min sten förutspådde. Hörru, får jag se på stenen? Jag ser ingenting. Inte jag heller. Du hade bara tur som gissade rätt, klönsmurfen. Det var inte så alls. Vänta. Jag ser smurfans hus. Det sjönk ner i marken. Det är urlöjligt. Smurfans hus är helt okej. Fråga mig, jag grävde just en källare åt henne. Gjorde du? Men du skulle ju vänta på de här stödplankorna. Stödplankorna? Jättebussigt, muskelsmurfen. Absolut otroligt. Vad kan du mer se i den där stenen? Vad i all världen pågår här? Det är min sten, gammal smurfen. Den spår framtiden. Jag har hört om såna här. Nu kommer jag ihåg. Den som gräver upp stenen och bara den personen kan förutspå framtiden. Det är jag! Det är jag! Jag tror nog att den är helt ofarlig. Men kom ihåg, små smurfar. Framtiden är upp till er själva. Den ska inte ses i någon sten. Gammelsmurfen. Så hetsa inte upp det för mycket, klunsmurfen. Nej då, gammelsmurfen. Hur ser min framtid ut? Berätta min framtid. Stopp nu! Gammelsmurfen sa att vi inte skulle hetsa upp oss. Kom, klunsmurfen. Jag gör dig sällskap hem. Precis som gammelsmurfen skulle ha önskat. Fort! Fråga stenen om min framtid! Varenda detalj! Jag måste få veta! Men glasögonsmurfen, den besvarar inga frågor! Ha? Inga frågor? Varför i hela fridens namn drog du mig in här för då? Jag är en väldigt upptagen smurf! Hej, klunsmurfen! Jag tog med den här fina väskan som du kan ha stenen i! Angående min framtid! Klunsmurfen, jag tog med dem här åt dig! Och jag undrar lite om min framtid. Klunsmurfen, jag har bakat en jättegod smurfmärstårta åt dig! Här är min favoritspegel. Och min mjukaste kudde. Vi måste tala om vår framtid. Stopp ett litet ögonblick. Som klunsmurfens officiella agent och representant har jag gjort en kort regellista. 1. Alla förfrågningar ställs först till glasögonsmurfen. 2. Alla gåvor överlämnas först till glasögonsmurfen och gluffsmurfen. Jag vill ha mer kanel i min smurfbärstårta. 3. Då
De bröt just regel 3. Hur blir min framtid? Min framtid först! Nej, jag vill veta min framtid! Smurfar! Smurfar! Lägg undan stenen! Vin måste huggas, grödor skördas, arbete utföras! Jag är med smurfar! Och kom inte tillbaks förrän ni har uträttat allt! Behövs mer kanel! La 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 la. Åh, Gorgamel! Gorgamel! Yeah! Just det! Skrik så mycket du orkar bara! Fort smurfar, vi måste göra någonting nu! Men vadå? Fråga klunsmurfen. Ja, just det! Vad säger stenen för något? Kors, ja. Oj, jag ser smurfa tillbaks i bil igen. Oskad och smurfe. Vilken lättnad. Oroa dig inte smurfan, du kommer att klara dig. Vi ses i bilen senare. Smurfa, lämna mig inte, snälla, hjälp! Om det finns något som är bättre än inlagd gurka, så måste det vara inlagd smurf. Du skulle bara våga, släpp mig nu! Naturligtvis! Nu ligger jag illa till. Stopp nu! Det kanske finns en utväg trots allt. Smurfan, hon kommer undan! Kom tillbaka, ditt lilla blåa äckel! Kom, små smurfar, jag har något viktigt att berätta. Men först, vad är smurfan? Gargamel frågade henne. Va? Hon är snart tillbaka. Klunsmurfen Sten spådde det. Har allihopa blivit tokiga? Vi måste rädda henne. Fort nu, följ mig. Vi gammel smurfen! Smurfan! Ser du? Hon kom tillbaka precis som stenen förutspådde. Och det var inte tack vare er smurfar. Det här har gått för långt nu. Klunsmurfen, ge mig stenen. Gammel smurfen. Nu kommer min kungörelse. Och det är inte goda nyheter. Enligt mina beräkningar är ett fruktansvärt oväder på väg mot oss. Jag måste ut på ängarna och samla ovanliga pollen innan regnet börjar. Glasögonsmurfen, du och klunsmurfen lagar mitt tak. Gammelsmurfen! Resten hjälper grävsmurfen att skörda omedelbart, annars förstör stormen grödan. Sätt fart allihop! Gammelsmurfen! Glasögonsmurfen, vad ska du göra medan jag lappar taket? Det tunga jobbet. Jag kommer att hålla i stegen så mycket jag orkar. Oj, vad du är bussig, glasögonsmurfen. Nämen, där är min sten. Hejsan, lilla sten. Glasögonsmurfen, min sten säger att himlen blir blå. Blå himmel, det betyder inget regn. Och inget regn betyder att taket kan vänta. Och skörden också. Då kan vi ha picknick istället. Jag sa ju att det skulle bli soligt, smurfan. Klunsmurfen Sten ljuger inte. Soligt, sa du. Och vad kallar du det här för då? Svår dimma. Min tårtbit! Kallar du det här för soligt, glasögonsmurfen? Bussigt, glasögonsmurfen! Men, regnet kommer att sluta, stenen sa så! Berätta, klunsmurfen! Klunsmurfen, du kan inte bara sticka nu! Jag blir blöd, glasögonsmurfen! Dessutom måste vi laga gammelsmurfens tak! Sätt sig upp! Ett smurfätande monster! Mina smurfar har problem! Kors,
Regnvatten måste ha blandats med mina kemikalier. Det enda som kan rädda dem är mitt nyplockade pollen. Vänta, jag tappar stenen. Kors, jösses. Håll i varandra små smörfar så drar jag upp er allihop. Ser ni? Blå himmel som klunsmurfen och jag förutspådde. Jag sa ju åt er att det inte var något att oroa sig över. Men nej, ni vill inte lyssna. Som en klokare smurf än ni en gång sa. Gammelsmurfen! Lugn smurfar, låt det här bli en läxa för oss alla. Det är viktigt att bekymra sig över framtiden, men vi måste leva i nuet. Ja, och förstår att jag orsakar en massa problem med stenen, gammelsmurfen. Men nu är den borta för alltid. Åh, skönt är det! Gammelsmurfen, jag misstrodde den där löjliga stenen från allra första början. Jag sa åt klunsmurfen hela tiden, men nej! Till och med utan sten borde jag ha förutspått det här.